Henke drillar röding. Den ser fin ut. Oh, det där måste vara matrödingen vi har letat efter hela resan. Har ni hov? Nej. Den verkar fin. Nu går den. På andra sidan. Oh, den där ser fin ut. Tycker du? Den är nästan som den jag har sett. Men den kanske inte är så jäkla fin. En matröding i alla fall. 6 vektor. Ja, 5-6. Lite rödare den där egentligen. Det är Victor som bestämmer. Mat, tack. Vi har lite snö här borta, ni ser i bakgrunden. Finns. Ja, jag gör catch. Det där väger ju 6 hektar i alla fall. Vad ser du, Henke? Håller upp den och visar jävla bra fiskar. Vilken hjälte. Håll fram den lite så vi får se som den ser stor ut på kameran. Vad tog den på? Nu ser man den. Kika in igen. Ja. Fint. Tackar.